Under de två veckor som nu julkalendern har rullat på så har vi följt de jultåg som Sveriges järnvägsmuseum och järnvägsmuseum i Ängelholm har kört med Ängelholm som bas. Loktågen har dragits av ångloket SJB 1429 som normalt sett är stationerad i Ängelholm sedan ett par år tillbaka. Men det krävs ju mer än ett lok för att bilda ett tåg. Och därför så har Sveriges järnvägsmuseum kört ner ett antal vagnar till Ängelholm för den här helgens övningar. Här ser vi då transporttåget, när man kopplat ihop det, står vid Ängelholms station och väntar på avgång tillbaks till Gävle. Det här tåget består av 19 vagnar tror jag det var, och det är cirka 400 meter långt. Och det krävs ju kraft för att dra det, så här har man då spänt för två stycken DA-lok, nummer 888 och 820, för den här återresan. Tänkte här att vi skulle följa ett par passager i början på den här resan.
Vi vill passa på att tacka Sveriges Järnvägsmuseum och Järnvägsmuseum i Ängelholm för väl genomförda evenemang här under första adventshelgen. Jag vill också passa på att rekommendera att dels kolla på de här institutionernas hemsidor när de har andra evenemang, men också att besöka museerna. Och Sveriges Järnvägsmuseum håller till är väl kanske ganska välkänt, det är Gävle. Museet är tillfälligt stängt för renovering men öppnar åter till sommaren 2019. Och Järnvägsmuseum Ängelholm, ja det hörs väl på namnet var ni hittar det någonstans. Thank you.